God dag. God dag. Karin Ström, jag ringde förut. Klockan 10 ska jag. Tack. God dag. God dag. Den är bra skriven. Men vi är inte intresserade. De här amerikanska desertörerna kom hit i fredags. Direkt från Saigon. De ger en helt annan bild av Vietnamkriget. En bild som inte alls stämmer överens med den bild som USA vill sprida. Tycker att ni borde ta in min artikel som motvikt till er rapportering. Du antyder att vi skulle vara indoktrinerade av USA. Bland mina vänner är den tanken helt självklar. Men finns det en hel del som behöver förändras. Ja, ja. Du och dina radikala vänner drömmer säkert om en sorts revolt, men ni får börja den någon annanstans. Inte här. Och vem är det som bestämmer vad som är radikalt? Jo, ja. Vi har redan skrivit om de amerikanska desertörerna. De här behåller jag, de var bra. Jag har skrivit en annan artikel också. Om en bok av Betty Friedan. Känner du till henne? Hon vill slå hål på myten om att kvinnan blir som lyckligast om hon får vara hemma och sköta barnen och hushållet. Har du själv en fru? En hemmafru menar jag. Ja, bestäm dig nu. Ska du skriva om politik eller litteratur? På kulturen behövs ingen förstärkning. Det här är ju politik. Ni behöver inte extra folk här i sommar. Kan du något om sport? Ja, visst. Men kan du skriva om sport så att det blir bra läsning? Ja. Vilka leder allsvenskan? Djurgården. En önskedröm för en gammal djurgårdare som jag, men tyvärr helt fel. Ja, man med FF då? Nej. Gais och Öster ligger två. Gais. Ja, nu måste jag ta det här samtalet. Ursäkta. Det är en sak jag alltid har funderat på. Hur smakar det egentligen? Hur kissar en tjej från arbetarklassen? Potatis. Mest toj, tycker jag. Det är för att jag har utbildat mig. Brutit mig loss från proletariatet. Just det. Potatissmaken försvinner då. Ja. Det här är allt man behöver. Tak över huvudet. Någon säng. Fy, vad äckligt. Det är bra att jag tvättar själv. Ja, vem skulle annars göra det? Ja, jag har ju ingen fru här, så... Bli min fru och du ska få tvätta mina smutsiga strumpor. Är det här ni samlas inför demonstrationerna? Ja, skriver för bulletinen. Jag hoppade av läkarlinjen förra året. Så nu är det här på heltid, kan man säga. Det här? Du menar tjejerna? Nej, kampen för en solidarisk världsordning. Men ligga med mig är nästan en solidarisk handling. Mm. Det var väldigt länge sedan. Så världen blir lite mer rättvis. Ja. Snart i alla fall. Ska du inte fråga något? Fråga vad då? Jag käkar p-piller. Jaha, käkar du p-piller? Ja. Mm, tack. Tack. Tack till alla forskare som uppfann det lilla pillret. Jag tänker att det är för att du skulle få pippa mer som du uppfanns. Inte för att vi tjejer ska slippa bli på smällen. Både och.